Vår meningen är att bygga järn- och lantbrukshandelkedja för kunden i norra Sverige. Vi är inte nära att vara färdiga och där behöver vi er, våra kunden och leverantörer. Vi lovar att bli helhetsförmånliga och kostnadseffektiva både för kunden och leverantören. Ska vi börja göra affären? Lakapää är en järnhandelskedja inom detaljhandeln som fungerar, växer och utvecklas både i norra Sverige och i Finland. År 2010 öppnades 2 nya verksamheter i Finland. En fullserviceaffär i Rovaniemi och lantbruksverksamhet i Oulu, Uleåborg. Målet är att bli marknadsledare i både Finland och i Sverige. Sieltä on saanut oikeastaan kaiken anturasta harjan, että sieltä on ikkunat tullut ja kattoristikot ja keittiöt on saanut ja kaikki kodinkoneet. Kaikki on saanut sieltä. Lakapääs verksamhet grundar sig på ett starkt, effektivt koncept och på det sättet får man fram en logisk effektivitet i hela servicekedjan. Nya affärer grundas i mångsidiga affärsfastigheter. Vår nätaffär, lakapää.com, är en mångsidig, lättanvändbar och nettoprissatt näthandel där kunden ser lagret i realtid och kan själv välja det lämpligaste leveranssättet. Hämtning från affären eller leverans till byggarbetsplatsen på överenskommen tid. Jag har handlat hos Lakapää sedan 2001. Lakapää har ju det mesta så att jag har ju köpt plåttak sist, verktyg, toalettstol. Jag tycker att Lakapääs personal är kunniga på det de säljer och därför som novis så är det ju trevligt när någon kan. Den har fungerat bra med Lakapää måste jag säga. Jag har inga att säga. No, tämä on ainoa tällä alueella semmoinen iso rautakauppa, josta saa kaikki rakennustarvikkeet. Proffsbyggarens nytta- och nöjeklubb heter Team Lakapää Pro. Medlemskapet är gratis. Ta bättre vara på arbetstiden och njut även av fritiden. Kostnader inom logistiken beror ofta på volymen. Lakapääs stora volymer gör det möjligt att effektivisera logistiken, köpandet och kommuniceringen. Vi försöker att vara den helhetsförmånligaste handelsplatsen för byggare, renoverare och proffs. Vi har varit kund hos Lakapää i 4 år. Vi har handlat allt från skruvdragare, klinker, kakel, limträ, förbrukningsmaterial. Vi har Lakapää som samarbetspartner för att vi tycker att de har god service, bra priser. Ja, vi har ett väldigt bra samarbete med Lakapää. Vi erbjuder ortens förmånligaste byggvaror och hemmets järnhandelsprodukter. Detta lovar vi. Lakapää säljer de produkter som kunder i norr vill köpa. Våra leverantörer ska lyckas och har möjlighet att utveckla sitt koncept tillsammans med Lakapää. Vi vill att kunder får de produkter som de vill ha. Harvia valmistaa saunan kiukaita, sähkö- ja puulämmitteisiä, sisäsaunoja, saunatarvikkeita. Voi sanoa, että kaikkea sitä, mitä saunassa tarvitaan. Harvia on tehnyt yhteistyötä Lakapään kanssa noin 30 vuotta. Ehkä itse oli ensimmäisiä kertoja käymässä Lakapään luona 80-luvun alussa. Mä näkisin, että semmoinen pitkäjänteisyys ja päämäärää yhdessä pyrkiminen, se vaatii markkinointia niin tehtaan puolelta, Harvian puolelta kuin myöskin kauppiaan puolelta. Ja tämmöinen pitkäaikainen yhteistyö, niin uskoisin, että se on sillä tavalla hyvä, että siihen on molemmat panostanut sen päämäärän saavuttamiseksi ja sen ylläpitämiseksi. Koko sen 30 vuoden aikana, mitä me ollaan Suomessa Lakapään kanssa toimittu ja mitä Harvia on sitten toiminut myöskin Ruotsissa Lakapään kanssa lähes 10 vuotta, niin kaikki on ollut, en oikein muista mitä siihen olisi niin kuin huomauttamista. Kaikki on toiminut todella hienosti. Harvian mielestä varmaankin tilanne on se, että kauppa rupeaa tilaukset toimittamaan sähköisesti yhä enempi teollisuudelle ja logistiikkaa tullaan tehostamaan jälleenmyyjien ja teollisuuden välillä. Kauppa edellyttää teollisuudelta, että tavarat liikkuu nopeammin paikasta toiseen ja myöskin se, että varastojen arvot pitää minimissä siellä myyntitilanteessa ja siellä jakelupisteessä. Eli ehkä teollisuuteen tulee sitten enemmän sitä varastointipainetta ja tarvetta. Harvia aloitti
Lakkapään kanssa yhteistyö Ruotsissa silloin ensimmäisen liikkeen perustamisen aikoihin, muistaakseni 2001, lähes 10 vuotta sitten. Ja Lakkapää on ottanut erittäin vahvan markkina-aseman siellä Pohjois-Ruotsissa, niin kuin Lakkapäällä on tietysti Pohjois-Suomessakin. Team Lackapää är en klubb för nöje och nytta till alla hemrenoverare. Medlemskapet är gratis och du kommer att få många värdefulla förmåner som till exempel extra rabatter och egen säljarservice. Du hittar mer om Team Lackapääs förmåner från nätet på lackapää.com eller fråga någon av våra säljare nästa gång du handlar hos Lackapää. Vår organisation är enkel. Vi har inga onödiga pennvässare utan hela organisationen är anpassad för att tjäna kunder, leverantörer och samarbetspartners.